Okej, Emma. Åk 7. Nu trycker på ordentligt. Genom svängen. Kom igen. Ja. Öppna nu. Tryck på nu. Håll i nu. Håll i nu. Japp, Emma kör åk 8. Nu, sära på skidorna lite grann då. Och sen kör vi mer vinklar. Kom igen. Sära på skidorna lite grann då. Sära, där ja, bra. Avvinklar mer. Avvinklar. Nu. Bra. Få mera. Så även utgången får med och timingen framförallt nu. Emma kör åk 9. Kom in Emma. Då kör vi. Timing nu då. Var det? Nej, så bra. Var det bättre eller? Nej. Lite. Emma kör åk 10. Nu kör vi med. Mer vinklar här uppe nu då. Ja, varsågod. Tryck på. Vinkla.